Los sekohunan tuo upitil x elikametiyo dar ar an exponential funkhun doble arar also 100% ar ekningando so you see dar tuo upitil x kaniyora draw dar ar eran witi tarpo windows to and selenga kang kada better dar. This is the RTU, also ERTU, so GSL, there, as an F6, and this is Rekna X, so X call, F2, okvor ERTU, also ELKMTU, and liter, so fig with 3,32, circa XR 3,32, will ne Europe on that set, so tarvi tilboka dar, sorry. Tio dar, also en anan eko anan linja, som är y lika med tio. Om vi tar våra zoom out, så att vi ser, där är den nu. Och kan ni kolla G-solve, intersection, FM igen. Så också 3,3. Ni får göra hur ni vill, men ni kommer att få samma svar på den här frågan då. Så länge ni löser den på grafisk sätt. 3,32.